apropå han som inte kom. Vi tänkte också prata lite grann. Vi ska inte släppa Pet Shop Boys helt och hållet. Mm. Men vi däremot så... Jag är lite nyfiken vad ni tycker om att Christian Lok kliver in i det folkligaste av det folkliga och ska göra Melodifestivalen. Fast han har varit det folkligaste av det folkliga i alla fall i 7-8 år. Det märkliga är att TV4 släpper sin största profil till SVT. Fast han har inte något program att göra på TV4. Men har inte han fortfarande lön därifrån? Jag vet inte vad han har för kontrakt. Alltså, men vad ska han göra för program där? Det tror jag inte är lätt. Vad säger Torsten? Det märkliga är att han är ett sånt folkligt program eftersom han är en människa som föraktar folk. Han är verkligen, oavsett om han säger nej till detta, så vet jag att det är så. Jag ser det. Han ställer sig lite över oss andra. Han tar sig för lite mer. Lite hög svansför. Han bör lära sig lågt skitfall. Va? Han är så, det är väldigt märkligt att TV4 tar en sån profil som för folket. Han inte pissar på folket, men han strilar lite. Sådär. Men så är det, och jag tror kanske inte att han själv vet om det. Men det är det jag ser när jag ser dem. Men det kanske bara är en attityd att lägga till sig till med TV, kanske privat, kanske tycker det funkar i TV, jag tror att privat, utan att känna honom, utan att veta, det här är ingen sanning, det är vad jag tror, spekulation, jag tror kanske att det existerar ännu mer privat. Mm. Jag förstår, jag tycker alltså inte illa om Christian Lok. Nej, vad skulle du göra det för? Du säger bara att han föraktar människor, att han är svin i TV och ett ännu större svin privat. Nej, och du baserar inte det på något som du själv har erfarenhet av, utan du bara säger det. Jag baserar det på det jag har sett i rutan, såklart. Och jag menar inte att han är ett svin för den sakens skull. För att han kanske... Det kanske har med hans ålder att göra. Så småningom kanske han också kommer bli lite... Är inte ni jämngamla ungefär? Nej, jag tror inte det. Och jag kanske ser det för att jag kan känna igen mig själv en gång i tiden. Men med tiden så gjorde jag så jävla många misstag så att jag kom och få bli ödmjukare. Än vad jag var innan. Det kanske är därför. Han kanske är... Är du ödmjuk nu? Nej, jag tror inte Christian Lok... Nej, men det här är vad jag tror. Som han nästan aldrig träffat för aldrig. Men jag tror inte han föraktar folk mer än någon annan föraktar folk. Det är bara för att han har en programledarstil som är lite lätt distanserad och ganska torr. Och lite... Han slår inte ut med öppna armar omedelbart. Nej, och det är det som är hans storhet som programledare. Han har en ganska akademisk ton i det hela. Och det är det som gör att som faktiskt skulle vara intressant med Melodifestivalen. De bjöd ju 1 miljon för Filip och Fredrik. Det kan vara ganska klädsamt. Det kan vara ganska klädsamt, absolut. Även Melodifestivalen. Det kan ju bli nästan sån här Stor Järgård 2 när han läste Dover Calais. Va? En liknande variant. Att man har ett helt annat förhållningssätt till det. Men han ledde aldrig Melodifestivalen. Torsten, vad tycker du om Filip och Fredrik då? Vad har du tyckt om dem? Ah, de är underhållare på kanal 5. Jaha, de två? Ja, två liksom, Hugin och Munim lite grann. Så. De låtsas ju också, de är mer folkliga. Men jag måste stå fast i det jag säger, för att jag missuppfattades något av er vad det gäller Christian där. Alltså. Tror jag begrep. Jag måste säga en sista sak om det. Jag menar att jag sitter och tittar på det. Ja, och analyserar det i min värld. Jag säger inte att det här är sanning, men Torstens sanning. Och jag menar att han kanske inte själv vet om detta. Bra! Alla får tycka vad de vill. Tack för att du kom, Torsten. Slut! Fredrik!